Har du ont eller mår dåligt? Men är osäker på vart du ska vända dig för att få hjälp? Nu finns Din guide till vården, som hjälper dig rätt när du blir sjuk eller skadar dig. Ofta finns det mycket du kan göra på egen hand för att må bättre. Och därför är den första frågan du ska ställa dig: behöver jag verkligen hjälp? På 1177.se hittar du information om symptom, sjukdomar och skador och vad du kan göra själv hemifrån. Känner du dig osäker så kan du alltid ringa 1177 som är öppet dygnet runt. Här får du prata med en erfaren sjuksköterska som bedömer dina symptom, ger dig råd och hänvisar dig vidare om du behöver det. Det är nästan alltid vårdcentralen du ska kontakta först när du blir sjuk eller skadar dig. Vårdcentralen är öppet dagtid på vardagar och kan hjälpa dig med både rådgivning och behandling. När du behöver vård på kvällar och helger och det inte kan vänta till vårdcentralen öppnar igen, kan du få en tid på en jourcentral. Ring alltid 1177 först för rådgivning innan du bokar en tid. Om du blir allvarligt sjuk eller svårt skadad är det alltid akutmottagningen du ska vända dig till. Åk bara hit med akuta tillstånd som till exempel ont i bröstet, ett brutet ben eller en svår blödning. Och där har vi det! Din guide till vården. Mer information och guiden i sin helhet hittar du på 1177.se. Ta hand om dig!